Hej och välkommen till vår svenska lektion om jobb. Let's go with the first word. Dansare, which means dancer in Swedish. Titta! På bara ett ord kan du röra både kroppen och språket. Dansare! Ordet dansare betyder danser på engelska. Det är någon som uttrycker sig genom rörelse, rytm och musik. Lätt att minnas, eller hur? För det slutar på samma sätt som många svenska yrkesord. Are. Precis som lärare eller målare. Visste du att Sverige har en stark tradition av dans? Från folkdans, bugg till världskända moderna kompanier. När du lär dig ordet dansare öppnar du dörren till både språket och kulturen. Så nästa gång du hör musik, tänk dansare. Ett enkelt ord, men ett steg närmare att tala svenska flytande. Now with the next word. Veterinär, which means veterinarian in Swedish. I framtiden kommer du inte bara förstå människor. Du kommer förstå djur också. Ett ord kan ta dig dit. Veterinär. Ordet veterinär betyder veterinarian på engelska. Det är personen som tar hand om sjuka djur, från små katter till stora hästar. Uttalet är veterinär. Mjukt och melodiskt, som ett ord fullt av omtanke. Visste du att Sverige har några av de mest respekterade veterinärutbildningarna i Europa? Att lära sig ordet veterinär är att öppna dörren till ett yrke byggt på empati, vetenskap och kärlek till naturen. Så nästa gång du ser ett djur, stort eller litet, tänk veterinär. Ett ord som påminner oss om att språk också kan hela. Now with the next word. Advokat, which means lawyer in Swedish. En dag kanske du står i en rättssal. Inte som åskådare, utan som någon som försvarar sanningen. Det börjar med ett ord. Advokat. Ordet advokat betyder lawyer på engelska. Det är någon som hjälper människor att förstå lagen och att kämpa för rättvisa. Uttalet är advokat, med betoning på sista delen. Visste du att Sverige har en lång tradition av starka advokater som försvarat mänskliga rättigheter och frihet? När du lär dig ordet advokat lär du dig mer än ett yrke. Du lär dig ett ideal. Så nästa gång du hör ordet rättvisa, tänk advokat. Ett ord som står för mod, språk och sanningen. Now with the next word. Utvecklare, which means developer in Swedish. Tänk dig att skapa framtiden med bara kod och idéer. Ett ord fångar allt det där. Utvecklare. Ordet utvecklare betyder developer på engelska. Det kommer från verbet utveckla, som betyder att förbättra, bygga eller skapa något nytt. Uttalet är utvecklare. Visste du att Sverige är hem för några av världens mest kända utvecklare? Spotify, Minecraft, Skype, alla skapades här. När du lär dig ordet utvecklare lär du dig ett ord som driver innovation. Så nästa gång du ser en ny app eller ett smart verktyg, tänk utvecklare. Ett ord som formar framtiden och ditt svenska ordförråd. Framtidens städer börjar med en idé. Och en arkitekt. Tänk dig byggnader som formar hur vi lever, arbetar och drömmer. Ordet arkitekt betyder arkitekt på engelska. Det är någon som planerar och designar byggnader. En kombination av konst, teknik och fantasi. Lätt att minnas, eller hur? Det slutar på ekt, precis som projekt. Visste du att Sverige har några av världens mest hållbara byggnader? Från träskyskrapor i Skellefteå till modern design i Stockholm. Allt tack vare visionära arkitekter. Så nästa gång du ser en vacker byggnad, tänk arkitekt. Ett ord som står för både skapande och framtid. Bra jobbat idag! Här är de 5 nya orden om jobb som vi lärde oss. Dansare.
Veterinär. Advokat. Utvecklare. Och arkitekt. Varje ord öppnar en ny värld av språk, kultur och möjligheter. Fortsätt träna, fortsätt tala svenska varje dag. Glöm inte att gilla videon och prenumerera för fler svenska lektioner. Vi ses i nästa avsnitt där vi lär oss ännu fler spännande ord.